Han bygger rymdraketer, elbilar och är nu också vd för Twitter. Elon Musk har blivit världskänd för sina banbrytande idéer, märkliga utspel och enorma rikedom. Och 2021 blev han enligt Bloomberg den första människan att nå en förmögenhet på över 300 miljarder dollar. Musk föddes i Sydafrika 1971 och har beskrivits som ett introvert barn som älskade att läsa. Han hade ett intresse för datorer och som 12-åring programmerade han sitt första datorspel, Blaster. 1999 blev Musk medgrundare till företaget X.com som tillhandahöll betalningslösningar via internet. Företaget som senare blev PayPal köptes 2002 upp av eBay. 31-åriga Musk tjänade då 165 miljoner dollar på försäljningen enligt CNN. Samma år startade han upp rymdbolaget SpaceX med målet att kunna sätta människor på Mars. Och året efter gav han sig in i elbilsbranschen med det nystartade bilmärket Tesla, som idag är världens högst värderade biltillverkare. We're really entering a new phase of Tesla's future with six giant factories around the world. Vid sidan av de ekonomiska framgångarna har Musk gjort sig känd för kontroversiella uttalanden och kritiserats för att vara en hård arbetsledare. Flera anställda på Tesla och SpaceX har vittnat om att de pressats hårt och att livet blivit extra svårt för visselblåsare. Room for improvement. 2018 twittrade han att han tänkte köpa ut Tesla från börsen. Något som resulterade i att Musk och Tesla fick böta totalt 40 miljoner dollar. Samma år startade NASA en utredning kring säkerheten på SpaceX efter att Musk har rökt marijuana i en livesänd YouTube-podcast. I en intervju med The Wall Street Journal har Musk sagt att ett av mänsklighetens största hot är det minskade antalet födda barn på jorden. Själv har han 9 barn med 3 olika kvinnor, bland annat med popstjärnan Grimes. Under 2021 sålde Tesla närmare 1 miljon bilar och Musk blev världens rikaste person. Han har ännu inte lyckats ta sig till Mars, men den 8 april blev SpaceX först med att skicka ett privat rymdskepp till rymdstationen ISS. Och Musks jakt på uppmärksamhet och framgångar verkar inte ha fått ett slut. I oktober blev det klart att han köper plattformen Twitter för 44 miljarder dollar. Och den nya Twitter-vdn har redan hunnit ta flera hårt kritiserade beslut.